Yes, unga funda hårt innan de fyllt 15. Om inte det, vissa börjar bäckna äktorn. Föräldrarna är blinda för de borde sett dem. Ute sena nätter mer än bara en gång. Metoden är att sätta dem ibland rätt folk. Berätta för mig vad du definierar med rätt folk. Nej, det är tvärtom, vi mäter liv gradvis. För de bra barnen har aldrig någonsin varit vi. Det finns fullt med droger i stan, men även här runt husknuten finns allt du vill ha. Det är ingen lugn och ro här, gå ut ur din bubbla. Förnekelse går renbart ut över de unga. När ingenting man gör det bra nog, och sen undrar varför de byter banor. Det går från depression till överdos, överdos till dödsannons. Måste man verkligen dö för att inte glömmas bort? Men ni alla väljer att blunda, bara blunda. Yeah, ja, här vandrar ni i er skugga, i er skugga. Yeah, men ni alla väljer att blunda, bara blunda. Yeah, hellre vandrar ni i er skugga, i er skugga. En epidemi, och jag ser dem alla blunda för den. Ditt barn så perfekt och smart, han vet bättre. Vad för sig går egentligen när dörrarna stängt? Och på helger under kvällar då ni sov när han kom hem. Det konstiga beteendet som kommer igen. Och det räcker med att fråga, ni vill tro på det han säger. Ingen mera diskussion om saken, ämnet är nu stängt. Vägra låta skolan pissa för du själv vill inte veta svaret. För någonstans vet du att det kan vara sant. Och den rädsla att det reflekterar hur han blivit uppfostrad. Att det på något sätt är erat fel, men ni har gjort allt ni kan när han står på sina egna ben. Alla faller när droger fick det bli vanligare. Sen ni förändras varje dag så blir det farligare. Nu är det starkt, det mår nytt och man får ambulans. Är det så ni vill bekräfta era misstankar? Men ni alla väljer att blunda, bara blunda. Yeah, vad händer, vandrar ni i en skugga, i en skugga. Yeah, men ni alla väljer att blunda, bara blunda. Yeah, ja, hellre vandrar ni i er skugga, i er skugga. Yeah.